what? Det blir alltid ofrånkomligen kaos i min båt när jag tar upp den. Vilket gör att jag extra mycket inte tycker om att ta upp den. För då måste jag städa allt det här kaoset sen. Eller låta det vara så här tills jag orkar. Gummibåten ligger mitt i. Bommen ligger mitt i. Kapell, vad heter det? Segel ligger mitt i allt. Seglet måste jag ta med mig också, tänker jag. Bättre att göra det. Stoppa in så mycket som möjligt i förfen kanske. Och sen ta med mig resten till torpet. Det vore lite kul att ta gummibåten på en liten kanalutflykt här i Stångån eller Göta kanal eller på Roxen kanske. Kanske göra en liten sväng med den. Men årtullarna hade pajat på den. De hade trillat av. Surt. Nej, de hade inte trillat av. Skruvarna hade fastnat så det gick inte att skruva av skruvarna för att fästa årorna. Så att, yes. Så min ett års recension av en Lyfko-gummibåt är kanske att den inte var riktigt värd. Dels, alltså anledningen till att jag köpte en ny gummibåt var att om man köper en med V-formad köl, alltså att den inte är plattbottnad, så skulle man kunna släpa den bättre bakom båten. Men förra året när jag testade det så hade jag fullt med havstulpaner på botten och släpade båten dessutom bakom. Då tyckte jag det gick så fruktansvärt långsamt så jag tyckte inte det var värt det. Jag hade lika gärna kunnat köpa vilken liten gammal plattbottnad dålig gummibåt som helst egentligen, så att för att uppfylla mitt behov. Sen kanske den går snabbare att köra med motor, så att det kanske ändå är värt det på sikt, men jag hade nog klarat mig med en plattbottnad gummibåt, tror jag. Sen kanske den inte ens hade behövt de här aluminiumdurkarna om man inte kör med motor då, såklart. Påbörjade ett projekt att göra en däckstömning till båten. Så att just nu så är det... Vi kan kolla. Här under i skrovet, eller under här är det en tank. Och där har jag fixat upp en slang. Fast jag har inte kopplat den. Vad mörkt det blev. Där är en slang upp till däck. Och ner... Inte kopplad till tanken än. För jag hade tänkt koppla ihop den med mitt gamla system här. Men det gick inte riktigt. Så att jag ska borra ett nytt hål på tanken här. Och försöka få det tätt. Och använda de här. Hoppas att det finns tillräckligt mycket gängning för att skruva på den. Plus få det tätt. Jag antar att man sätter den här uppe på så att... Det är en liten kant där i alla fall så att det borde kunna sluta tätt. Annars får man väl hälla på hur mycket silikon, betyl, sikaflex, vad man kan hitta på skiten. Jag tycker det var ganska kul att jag hittade den här gamla bilfri stadskylten. Den här kameragrejen ska jag... Det här kan vara ett av mina favorittillbehör till kameran. Särskilt när man seglar. Då kan man sätta fast kameran på vad som helst. Man kan också sätta den på träd eller grenar eller bord eller
Man har en, skruvar upp en liten kloss i taket, kan man sätta kameran i taket också. Det är nice. Jag har haft en laddad film här i min gamla Nikon hur länge som helst. En utgången Fuji Superia 200, 36 bilder, och jag har inte fotat kanske en bild eventuellt. Men jag känner inte riktigt ibland. Känner inte alltid att man har inspiration att fota när man bara är hemma. Men när man är ute och reser och lite sånt, kanske man har sina syskonbarn att fotografera och sånt, då är det lite roligare kanske. Än att bara fota samma gamla båt. Man kanske ska ta en bild här på kaoset. Testa om den funkar fortfarande. Eller behöver byta batteri kanske. Kom mest hit för att hämta mina verktyg idag, men rätt så nice väder kommer det nog bli. Men Vendela är på besök så.